Så är den är totalt inom familjen egentligen, för att den kommer så av att när vi la av i ett band som heter Fun Club, så hade vi spelat ihop i 10 år och så bestämde vi oss att sluta spela, och precis i den vevan började jag skriva egna låtar. Så det här är egentligen en låt till bandmedlemmarna, och det finns lite kryptiska smeknamn där som ni kan undra vem som är åsnan till exempel i bandet och vem som är Canman och sådär, men det, för det kommer jag aldrig berätta. De som vet, de vet. Ja, precis. 1, 2, 3, 4! Guess everyone's got their reason, and everybody's got their story to tell. I spent 57 years trying to figure it out, might as well. A camel says he's lost in the middle, desperately trying to pick up his beat, but the rhythm is broken like the worn out boots on his feet. Believing that things are falling apart and we're facing the bitter end, still be my brother, always a friend. Everybody's got their story to tell. I spent 50 years trying to figure it out, might as well. The mule and the teacher is silent, facing the final curtain call. Remember the joy, you were the masters of it all. Even if things are falling apart and we're facing the bitter end, still be my brother, always a friend.
Så hon lät den i alla fall. Det var några år sedan. Oj, oj, oj.